vunnit på fan. Nej förlåt, nu är jag på sikter. Ante Karlsson Värnamo har vunnit på fan. Matta A. Kom med där, dyker allt på ryggen, Albin. Matta A. Vinner match 40. Släpp inte armen! Matta 32 kilo i rygg. Albert Fagrin i överyte. I blott Simon Appelgren Töreboda. Korta riktigt. Dra till i racken. Så ja. Sätter du den riktigt där. Dra i armen. På huvudet. Dra i armen. Matchen är slut på matta C och det är en röd brottare, Alvin Ries Kina, som vinner på fan. På matta C, match 41, knattar 32 kilo, i rött Åke Andersson Linköping, i blott Oliver Wik Kungsbacka. På matta B ser vi att Mikael Karlsson skjuter ner en knapp i paus med 1-0.